När jag var liten, va, då fick jag inte äta Skogaholmslimpa för min pappa, för han sa att det var sockerkaka. Man fick inte äta socker för då dog man. Och så var jag ute och körde här för att köpa lite grejer, va. Och då fick jag se en skylt där det står Skogaholm. Ja, då åker jag ju dit. Jag älskar Skogaholmslimpa. Men jag tycker inte... Var är fabriken, va? Där står det liksom Kols. Liksom det stod Skogaholm på skylt. Jag är mitt ute i skogen. Jag har ingen GPS. Det stod Skogaholm och jag är hungrig. Ja, jag blev lurad. Titta! Skogaholm. Jag får vända. Vad gott det ska bli. Kan man få så mycket Skogaholm, så mycket smörgåsar som man kan få. För att min pappa har ingen makt över mig längre. Skogaholm.